köpt en ny telefon. Den är iPhone 11 Pro. Ska öppna den. Oj. Ja, nu fick jag det. Oj, ja. Undrar om det är färdigt där. Okej, nu ska jag trycka det här och kolla om det finns. Och här är batterierna. Det finns AirPods. Så ser man. Och här är hela radaren. Ja. Hej då allihopa.